första upplagan av Sävefestivalen. Har ni haft en trevlig kväll så här långt? Orkar ni med ett par minuter till? Ska vi säga 5 minuter? Då vill ni att ni hjälper oss och kommer ni ihåg. Kommer ni ihåg en gång i tiden hur allting startade? Nu börjar vi få lite god stämning här, känner ni. Jajamän. Är ni på? Är ni på banan? Får vi höra ett litet sommarvrål? Är ni på? Det är en helt fantastisk syn här uppe, ska ni veta. Jag tänkte vi skulle gå upp sen en och en, så får ni se hur trevligt vi har där uppe på scen. Lite grann beroende på vad klockan blir för all del. Ja, jag tänker så här att vi ska tacka så hemskt mycket för ikväll. Och jag vill att ni hjälper till. Så tar vi om det från början och så sjunger vi första versen ihop. Känns det bra? Känns det bra? Okej. Johan, Mikael, Torben, Mats. Tusen tack för att ni har tagit emot oss. Helt underbart. All right. 1, 2 och 1, 2, 3, 4. Rosa Rack och Kroman. Jag öser på.